bli slut på hans dumheter, säger Bamse. Öppna, jag vill prata med dig, säger Bamse. Om du slår sönder dörren så skjuter jag. Ja, det gör jag, hojtar vargen. Sicken tokstoll, inte tänker jag slå sönder hans dörr, säger Bamse. Han ser upp mot skorstenen och får en idé. Banka på dörren med de här käpparna så ska jag försöka lura honom. Medan katten Jansson och husmusen bankar på dörren klättrar Bamse ner i skorstenen.